ni lite rasistiska och siffror kanske? Nej. I alla fall, jag hävdar att alla är lite smygrasister när det kommer till ett specifikt ämne. Och jag byter till ballad-mode här. Och spelar nu balladen om insektsinsikt. Ja. Ni tycker att ni har värderingar utan brister, men när det kommer till insekter är alla rasister. Det finns så många djur som har för många ben, kackerlackor, spindlar, ja vi hatar varenda en. Myror med ben som är oberäkneliga, tusen fötingar, de har oräkneliga, men vissa kommer undan trots att de är fräkniga. Mosade en skalbagge, skönt att den är död. Men nyckelpigan är så gullig, och framförallt så är den röd. En ekorre, en tordyvel, du ger dem mördarblickan. Men ingen kallar nyckelpigan, you prick, trots att den har